Tja! Välkommen till en ny testad spelvideo och en ny video där jag sitter i den här stolen. I alla fall, idag hade jag tänkt att göra som min vän Elfis och Grande gör. Han brukar spela några nya spel då och då. Och vissa av dem är skräckspel. Och det är vad jag hade tänkt att testa som det tredje, eller rättare sagt det fjärde. Men det här är den tredje avsnittet. Men det här är det tredje avsnittet så hade jag tänkt testa ett skräckspel. Jag har aldrig spelat skräckspel innan, men jag gillar att kolla på Elvis videos, så jag tänkte ta lite inspiration från hans videos och testa ett skräckspel på min testarspelserie på YouTube. Och nu ska vi helt enkelt gå in på det. Och så ska jag använda de här. Så att, ja, ni vet. Inkopplade. Och då ska vi ta och skärminspela. Okej. Så spelet vi tänkte köra idag heter Hello Neighbor. Elvis har sagt att han har spelat detta spelet. Och det var typ det första spelet jag kunde hitta bland horror games. Jag laddade ner det för länge sedan för det var då jag fick den här idén, men jag bara inte gjorde den här videon. Nu ska vi se hur jag ska se om det här är ett skräckspel överhuvudtaget. Och det har svensk text också. Okej. How old are you? Och det är mycket grejer här. Okej. Nu så ska vi se åldern här. Jag är 17 nu. Och så spelet heter Hello Neighbor och det ska tydligen vara ett skräckspel. Och jag har inte spelat detta. Jag har ingen aning vad det här är för spel, så vi klickar bara nytt spel direkt. Åh, uppförsbacke. Och det är en boll som ligger på vägen. Akt 1. Åh, där kommer någon. Vi sparkar på bollen och går till någon annanstans. Nej, förlåt. Använd styrspaken för att flytta din karaktär. Använd det markerade området för att rotera kameran. Okej. Okay. Så nu ser man alltså från hans ögon. Här är mina områden. Det är så... Det här ser inte riktigt normalt ut, kan jag säga. Ja, precis. Så här brukar det hända i skräckspelen Elvis har spelat. What? Jag kan inte det där språket. Men jag antar att de vill säga, ja, för att hoppa trycker du på den här knappen. Ursäkta. Okej, det var min lillsyra som ropade på att hon skulle gå ut och nu är jag ensam inne. Mina föräldrar är inte hemma. Men i alla fall, nu kör vi. Frågan är vart jag ska bara. Den här brevlådan såg lite ut som en megafon. Åh! Bollen igen! Åh! Vad var det? Någon skriker! Oj. Nej. Det är förfärligt där inne i huset. Jag måste stoppa detta, tror jag. Ursäkta. Ursäkta, vad är det som pågår där inne? Jag vill veta. Kan du sluta skrika? Det där var läskigt. En röd nyckel. Men för helvete någon gång, kan ni sluta skrika? Och vem är det som skriker så där patetiskt? Eller vad man nu ska använda för. Varför försvann allt ljud? Och... Det var det här huset, va? Eller... Vänta, vad är det detta huset? Jag har ingen aning. Åh!
What the flip händer? Jag kan gå in i dörren. Aj. Den bara knuffar bort mig, det går nog inte. Okej. Hallå? Någon hemma? Kan jag få inspektera ert kök? Varför går jag så jävla lågt? Hur har ni byggt era hus egentligen? Det ser ut som att allt är kaotiskt och inte i ordning här. Och varför är det helt tomt här? Får jag undra. Och hur har ni designat det här elementet? Och det här röret som leder upp i taket? Och varför har ni så högt tak här? Och vem ska kunna nå den här lampan? Jag kan inte se någon kabel överhuvudtaget. Varför är jag så kort? Och vad har ni här inne? Varför är era rum så jävla stora? Och vad är det där för bild du har? En mustasch, det enda. Ja, så jag kan nog säga att den här sängen luktar ganska äckligt. Återigen ett sånt här snuskigt element. Och vad är det här? Ett provrum eller är det en fängelsehåla? Nej, förlåt. Vi kan ta och kolla det här rummet sist. Och det är helt ärligt ingen hemma. Och den här familjen är på 6 personer. Alla måste ha rymt. För vad som jag fick uppleva där på andra sidan. Det här huset. Oh my god. Nu kommer han igen. Är detta... Vänta. Betyder detta... Den där grannen? Vad vill han mig? Ska jag göra något här? Oh my god, jag kan ta hans gräsklippare. Jaså, då stängde jag. Åh! Men vad kan du sluta åka på ryska för? Åka på ryska? Men alltså, jag förstår inte det språket. Åh, nej! Helvete. Ska jag... Okej, det kommer också annonser i det här spelet. Och jag kommer nog klippa bort alla annonser. För jag vet inte om de har upphovsrätt för att lägga ut. Så jag kommer klippa bort alla annonser om det kommer en. Men om man inte kan göra något där så antar jag att jag ska gå hit. Här ser det inte så himla säkert ut. Det kommer bilar här. Och där borta är den där bollen. Va? Springer jag med bollen nu? Ah, det är en gräns här. Man kan inte gå vidare. Jag vet inte vad det här spelet ska säga med ens. My hello neighbor. Men... Det är lite läskigt. Det där ser ut som en raket. Ett förverkeri, menar jag. Kan jag baxa hans bil? Åh!
What? Jag kunde nästan sätta mig där i. Nej, okej. Då låter jag den vara. Förresten har den... Den här dumma grannen har förstört sitt staket, till och med. Hör du, försök att ta mig härifrån. Om du nu så skulle se mig. Helvete, nu kommer han också. Vad är det man ska göra här? Jag borde säkert ha frågat Elvis vad det är man ska göra i det här spelet. Om han nu har spelat detta. Men jag såg fan en stege där. Kunde jag ta mig igenom den? Det är på riktigt läskigt. Men går det här spelet ut på att man ska distrahera den här sure gubben? Och varför har de på ryska vissa texter? Nu förstår inte jag vad man ska göra. Förlåt att jag babblar mycket om den här ryska grejen, men... Jag kommer ingenstans i det här. Om jag inte vet vad man ska göra. Och missat mycket information. Var det någonting som puttade mig eller var det jag som tog i för mycket? Vad är det här? Vad är detta? Kan jag verkligen röra det här? Oh my god. Kan jag kasta den? Nej, det kan jag inte. Vad ska jag ha detta till? Jag kan inte baxa hans brevlåda. Men om han ser mig, då är jag illa ute. Och kan jag sätta mig och gunga här? Jag insåg för länge sedan att man kan inte komma vidare nu. Jag bodde där uppe någonstans, men nu vill de antagligen att jag ska distrahera den här snubben. Men varför? Helt ärligt. Varför ska jag distrahera den här sura gubben? Alltså, du kan inte röra dig utanför här. Jag tror förresten jag måste kolla på info hur man gör detta. Jag kommer ingenstans i det här. Okej. Okay. Jag har kollat på lite instruktionsfilmer på YouTube om man spelar detta spelet. Eller ja, instruktion. Men i alla fall. En grej som tydligen inte var med när jag var här. Det var att grannen sov i sängen där. Och en person gick in i det här huset. Och sen in i ett rum som jag hade missat. Det ligger under den här trappan. Han tog en del kartonglådor. Jag tror de ska vara stängda. Hur jävla säkert ska det vara att ta upp ett objekt? Sådär. Alltså det känns alltid som att man måste trycka på den. Men okej, vi tar upp allt.
Det är nu risken hänger på mig. Nu är han ute. Och sen klättrar han upp på den här stegen. Åh, fy fan vad det är svårt. Nu står jag på näst högsta. Där. Okej, släpp. Wow. Den puttar mig. Och så har jag tydligen sett där uppe, som ni vet, ett hål i taket. Här är takpannorna nämligen för branta för att bestiga. Jag antar att... lådorna. Det känns inte som lådorna kommer hjälpa mig. Det känns som att folk pratar förbi här och pratar arabiska. Pratar förbi och pratar förbi. Går förbi och pratar arabiska. Och jag hörde honom också. Där nedanför. Du kan inte ta mig. Åh. Nu sover han. Eller? Ramla inte ner, Oskar. Ramla inte ner nu. Helvete. Tillbaka ner på stegen igen. Nej! Nej! Han tog mig. Okej, okay. Det gick inte. En sån här kommer nog vara jättebra att ha. Det låg ju såna här i, utanför hans staket också. Vi tar upp så många vi kan ta. Det låter som att de säger salam aleikum, de som går förbi här. Vilket jag vet betyder hej, typ på arabiska. Det här är det läskigaste jag någonsin spelat. Eftersom det här är det första skräckspelet jag någonsin spelar. Och nu har han upptäckt mig. Jag ser det. Skärmen blir röd. Så ut. Nej. Det är så himla irriterande när det är bin som surrar i bakgrunden också med mina hörlurar. Alla de här ljudeffekterna är så jävla Nu pratar han i telefon. Wow. Ramla inte ner. Nej. Helvete. Upp. Helvete vad snett det här står. Men nej. Nej. Jag kan inte se så bra när jag har en något i handen. Och vad i helvete är det som får mig att åka iväg en bit när jag inte vill? Mannen är inte ens här. Jo. Tjuven! Alltså det där hålet där uppe. Jag vill ner där. Och jag har insett också att man inte kan gå upp där utan verktyg. Och nu har han sett mig. Så ut. Ta mig inte.
Oj. Jag tror jag gick för nära. What the f... Han var precis utanför. Det kom en till annons där. Han är där. Han har sett mig. Hej då, Mr. Granne. Helt ärligt, varför vill de att man ska, vad heter det, inkräkta? Det är inte okej, förstår ni väl? Han tittar! Nästa gång han tar mig, då kommer jag avsluta detta spelet. Jag kommer ingenstans här ändå. Och förresten är skräck inte riktigt min grej, inser jag. Han är här. Och det här kan jag inte gå in. Oh. Jag stängde in mig här. Jag borde nog göra det. Det kom han. Professor McFarlane? Yes, what is it? And my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy. Oh my god, okej. Okej, det var det där jag ville skulle hända. Jag insåg att det blev lite för mycket tid nu. Och jag tycker vi kan avsluta den här videon nu med en gång. Skräck var inte riktigt min grej. Jag kanske ska testa något annat skräckspel någon gång. Om jag ändå gillade de spelen Elvis brukar spela. Men jag har faktiskt plan på vad jag ska göra i den fjärde avsnittet i den här serien. Så om ni ska skriva någonting i kommentarerna vad jag ska spela, så kan vi göra det på del 5. Vad jag ska spela nästa gång har jag inte lust att avslöja, men vi ses då. Och hej då.